Adam, det var en ganska händelsefattig första halvlek och sen tog du fart lite. Berätta lite om första halvleken. Ja, det var väl ganska tufft. Mycket närkamper och så. Vi kände på varandra och så liksom. Men ja, kändes okej, men ja, som du säger, händelsefattig. Hände inte så mycket. Inget lag skapade speciellt mycket målchanser, utan ja, det var mest känna på varandra, mycket spel på mitt plan och så. Så att, ja, men okej. Men när vi väl skapar någonting så känns det lite som att det tar lite för mycket tid. Och att det duttas kanske lite för mycket. Vad tycker du? Ja, ibland tycker jag det. Tycker att vi behöver bli lite bättre på att ta skott tidigare. Kanske att vi tar skott direkt när vi väl får lägena och inte försöker kanske hitta en extra pass, utan att vi går på skott direkt. För bollen kan alltid styra eller sådär, gå i mål och ja, inte leta efter ett bättre läge, utan ta skott direkt. Det kan man bli bättre på. I andra halvlek så etablerar ni ett tryck där mot slutet. Hur frustrerande är det att se att så många chanser går över eller vid sidan av mål och sådär? Ja, det är klart att det blir frustrerande. Man vill ju såklart i mål, och men ja, det bara, man får inte ge upp. Alltså, man måste fortsätta tro på det man gör, och sen förhoppningsvis så lossnar det till slut. När man skapar mycket chanser så det var ju otroligt chans att det lossnade till slut. Samtidigt så de har ju en del avslut, fast de skjuter ju över. Det känns lite som vi är rädda, så att de är ganska dåliga på att ta sina avslut, eller vad säger du? Ja, jo, det, ja, jag vet inte riktigt. De... Jag tycker ändå det kändes hyfsat stabilt idag ändå, så att, men jo, det är klart, är det bättre lag, någon bättre spelare, så kan de absolut skapa farliga chanser och det kan bli mål. Så att, men i stort hela tycker jag ändå att det kändes ganska stabilt. Men det blev vi som gjorde målet och vi vann matchen. Beskriv känslorna i omklädningsrummet efteråt. Det var fantastiskt, var ren glädje var det, det kan man säga. Det var oerhört skönt. Nu jag verkligen så här, kände hur allting bara släppte liksom, och att vi verkligen fick sätta det. Nu senast så var det stolpe ut och så att, att vi får vinna idag var oerhört skönt. Och det kändes verkligen på alla i laget, så att, och på alla på läktaren också, så att det var fantastiskt. Riktigt, riktigt skönt. Ses på fredag. Det gör vi.